De båtar som är där har vi. Jag ser varje dag till min bästa. Men en dag kommer jag att se. Och när jag är väl riktigt upp till världen såg jag så började det ganska formellt med Erion. Vill du också sända tillbaka ett kort? Det är en man vill ha det. Grabbarna på luckan tyckte att det var nedligt eftersom jag alltid bara levade det här. Jag kommer inte ihåg hur du såg ut. Snäll vänligen till honom. Och den är du som är fjärd. Jag Thank you.